10 fingers, one voice. Del 3 i min lilla korta följetong här som handlar om huruvida man ska låta text gå direkt från ChatGPT ut till publicering. Och då har jag sagt att i början nej. Och sen efter ett tag när man har lärt sig arbeta med ChatGPT och integrerat GPT:er och den vanliga chatten, de olika modellerna inom ett befintligt contentproduktionsflöde, så är det faktiskt så för mig att en del av de inlägg som jag själv publicerar på LinkedIn och låter andra stå för är direkt ur ChatGPT. Små justeringar precis vid publiceringstillfället, utsättning av emojis och annat. Men annars är det rakt ur ChatGPT, rakt in i dina ögon och i din hjärna. Så pass bra är ChatGPT just nu om du använder det på rätt sätt.